Esa nala, Shena Shena, Sin Machen, Irog, inte bra prestation, tråkigt, pensam, alla samma ord, sån, sista gång vi förlorat, nu har vi förlorat borta mot Trelleborg, lite derby mot södra laget, men det är tufft, det är tufft. Lite här med Teleboy, de supportarna med de säger Helsingborg ligger i Halland. Pinsamt. Men vi måste prata lite om taktik, så jag ska fokusera mer på ditt avsnitt, prata om HIF-taktik. Jag har en lite planen här som jag ska prata om, mitt idé för HIF. Jag har den tröjan för att show en mitt idé. Vi och kvalitet ska inte bli så bra, så jag måste ursäkta till alla för det. Men jag skulle prata om mina idéer för HIF. Så det är lite planen här. Och HIF-lag. Och jag har mitt stat 11. Lite färgerna i mitt stat 11 också. Men vill prata. Oj, oj, oj. Vill prata om och laget som spelar på 4-2-3-1. Så hej. Vad fan. Så på målet jag skulle ha Lindegård. Jag är inte så hjälp att ta någon Lindegård, så kanske Kalle, så han har ett namn här också. På högerback, det är Tsuka, Widdel i mittback med Weberg och Bortvatsen fortfarande. Här, Brandor i mitt som centrala mittfältare. Här, en andra biten. Jag har Kajed, eller Kajda. Varför? Jag tror Jönsson inte spelar bara. Han är inte så snabb. Han försvarar inte så bra. Han hjälper inte så mycket laget. Så att han spelar är sådana med duktiga här. Kajet Hung får spelstil. Får speltid. Han är hungrig att spela. En jättetalang. Så vi måste göra han en hans. Kajda kanske en andra väl. Det är lite problem med Kajda. Han är en helt okej spelare, men jag tror för en landspelare, det är inte bra att han sitter på bänken. Så att vi har en spelare som vi betalar lån och han är på lån, han kan inte sitta på bänken i HIF med vår ekonomi just nu. Och om han vill sitta på bänken, vi måste ha en ung spelare där. Det ska bli bättre istället för honom. Men han kunde hjälpa här. Så jag har Aqua, Kaje Leinen här istället för Hook, Loper såklart, Ruck i topp. Varför Ruck här? Så, hej igen. Så Ruck är bättre som nummer 9. Och jag tror vi förlorar mycket av hans potential som skitterhung om han spelar här. Så jag placerar Kaja Leinen. Så Om du tittar på Hucken-målet, så nickar målet,
Han kan inte spela här. Han måste fokusera att skapa mål. Han kan inte komma tillbaka, starta spel, försöka få bollen, försöka få spelare att hjälpa honom. Nej, han måste stanna här och skapa mål. Så det finns lite signalen att gå upp och gå tillbaka här. Och varför? För att på försvara tid vi ska spela 4-4-2. Och fråga om varför. Och jag kommer tillbaka till mitt. Lupe kommer tillbaka till mitt när vi försvarar. Kaja Leinen pressar topp med Hurk när vi har på försvarartid. Så där kan vi försvara bättre med den snabb laget. Zucker på offensiv stil. Han vill bli bättre som högerback. För där han är snabbare och han hjälper. Han gillar att spela och hjälpa att skapa ett spel. Så det är bra att han spelar högerback. Så han måste inte fokusera mycket att försvara och hjälpa löper. Så han skapar mycket målchanser för oss. Jag tror det är bra att han spelar istället för mittback. Där kan vi spela Videl och Landgren. Så jag är inte så 100% att han kan hjälpa oss just nu från start istället för honom. Så Videl här i mittback. Webberg också gillar att hjälpa i offensivplanen. Så Videl kan stanna, kan bli en stanna här. Mittback och Webberg kan hjälpa här också. Brando ska bli en mer offensiv mittback. Han är samma som Webberg. Han gillar att hjälpa, skapa mål chanser. Han är en bra i frispark och att skapa nytt spel i mitt av planen. Så han kan försöka här. Och om Kajde spelar, han kommer tillbaka. Och det finns en fråga också om Kajed kunde spela mer offensiv också istället för Kaja Line. Så det skulle bli en intressant fråga. Så om spelar Kajda här, han ska bli mer stanna hem och hjälpa Brando om han åker upp så Kajda kan få svara med laget. Så hjälpa här. Och om Kaja skulle spela här, det skulle bli bra. Kanske Kaja Line är inte så bra för att spela inte så nummer 9 också. Men han kunde bli en andra halvlek hoppning. Så därför Kajet kunde spela här också. Och jag tror Kajet kunde ha mer speltid. Så jag säger, han är ung, talang, hungrig att hjälpa att starta hans karriär. Bra med HIF. Han försöker bättre. Han jobbar hårt för HIF. Så där han kan hjälpa mycket. Så det kunde bli en annat väl. Men jag tror mitt lag. Det är bara en idé. Jag är inte en tränare. Jag bara tittar på fotboll. Och spelar fotbollmanager. Men jag tror det kunde bli bättre för HIF om vi spelar. Det är en mer offensiv laget. Med som vi kan fokusera att bli snabbare och skapa med chanser. Och också bli stabil när vi behöver att försvara. Det är min idé om du vill. Du kan berätta i kommentar. Vad tror du? Om jag är rätt och om jag är inte rätt. Men jag tror det skulle hjälpa HIF att spela bättre och att bli mer imponerad i Superettan. Det
Ja, så för mig ett lag blir direkt snabb och att skapa mer målchanser är så viktigt för superheten är inte så bara om teknik och fantasi. Laget är bara helt okej. Så vi måste fokusera att imponera oss själva mot andra laget och där får vi mer vinst. Och detta är min idé. Så det är allt för nu. Jag hoppas vi vinner nästa motstånd. Vi kan inte förlora mot laget så nära i topp som vi förlorat mot Värnamo och Trelleborg. Och vi ska spela på snart framtid mot Landskrona Boys. Så vi måste vinna mot dem. Så det är allt för nu. Så om du gillade mina videor, förlåt igen för allt lite fel med kamera och kvaliteten inte så bra. Men jag hoppas du kunde förstå lite om jag skulle byta i startelva och i HIF. För det är taktik som jag skulle tro HIF skulle spela bättre och skulle bli mer stabil i Superettan. Vi måste åka upp. Det är inte okej att stanna i Superettan en år mer. Så nej. Och förlåt också. Det finns många personer som pratar om min svenska. Jag har en liten problem med N1, nit och manga och mycket. Så förlåt om jag har fel några gånger med denna ord, men jag försöker att bli bättre så jag ska lära mig mer om det. Så hoppas att HIF spelar bra nästa gång och ska vinna. 3 poäng är viktigt. Och vi ses på nästa video.